Marcus Ljung, första CHL-matchen på torsdag. Vad är dina tankar kring hela turneringen? Men det är skönt att det drar igång med lite tävlingsmatcher. Börja mot ett bra motstånd, det blir ju oftast det, både i Tappara och Sugg. Det ska bli kul att mäta sig mot lag från andra ligor. Ja, du har ju mött Tappara tidigare. Vad kan man förvänta sig i deras motstånd? Det jag kommer ihåg, det var att det var ett skridskostarkt lag där det var ett högt tempo och pucken gick hela tiden. Då. Och det är väl ungefär så vi vill spela, så jag hoppas det blir en match med högt tempo och mycket passningar och så. Om vi ser till hela CHL-turneringen, vad tycker du är roligast med den? Nej, men det blir ju att man får möta lag från alla andra ligor och oftast de topplagen. Då. Så det blir ju en mätning mot olika topplag i Europa. Då. Så det är väl det framförallt som ska bli roligt. Då. Du vann Djurgårdens poängliga förra året. Hur känns det för egen del nu när det startar på torsdag? Nej, men det var kul. Det rullade in lite poäng förra året. Hoppas du gör det nu med, men först och främst så försöker man bara komma in i matchtempo och så här i början då, och sen få poängen rulla in. Men det ska bara bli kul. Hur har uppladdningen varit inför CHL-matchen här på Pro-campen tycker du? Den har varit bra. Mycket nya grejer och mycket nytt folk. Då, och man får lära sig mycket varje dag. Och det är erfarna tränare som är här och det är bara att ta lärdom för varje sekund som man är här. Liksom. Och hur laddad är du? Jag är jäkligt laddad.